15 sekunder. Startbilen rullar, det är klart för start, lopp 3. Den släpper startbilen fältet 4. Mr. Monte Cristo öppnar bra utifrån. CV7 Lexington, zon 8. Nille Somna. 7 Lexington, zon till ledningen för Mr. Monte Cristo. Tredje invändigt för 2 CO5 Fatal. Galopp i kön för 9 Major Chamour. Handlar utvändigt 5 Simburiana. Som första häst i andra spår 8 Nille. Diskvalificerad nummer 9 Major Chamour. Conny Gustafsson. Över 5 Simbriana på gång i tredje. Tredje utvändigt för 3 Geo Vetsi på väg framåt via kön 6 Geolit. 500 meter gick på en 15,4 med nummer 7 Lexington Zon och Fredrik Claesson i ledningen. Fortsatt i tredje nummer 6 Geolit. Tredje invändigt för ett Virginia Dream. Fjärde invändigt för Virginia Dream. Femte invändigt 11 Skogsbyggs Gallardo. Fjärde utvändigt för 10 Melby Ivy. Femte utvändigt 12 Okobalos. Tillbaka efter sin markrutsestarten 9 Major Chamour som dock är diskvalificerad. 7 Lexington Zon baserar varvet på en 16,0. Ger sig där in på slutvarvet i dagens tredje lopp. Fredrik Claesson med 7 Lexington Zon i ledningen. Magnus Pettersson med Simbriana på utsidan. Rygg på ledaren Mr. Monte Cristo. Håkan E. Johansson, tredje invändigt 2. Sion 5 Fatal, Claes Olsson. Andra utvändigt 8 Nille Sonna, Mattias Alm. Tredje utvändigt 3 Geo Vetsi, Jens Laursen. På gång via tredje rån nummer 12 Oko Ballos och Rune Pettersson. Fjärde utvändigt för 10 Melby Ivy och Julian Cordo. 1500 meter passerat. 7 Lexington Zon sträcker ut där framme i ledningen. Har en längd till 4 Mr. Monte Cristo som finns i ryggen. I tredje fortsätter nummer 6 Io lite bakom Okobalos. Rundar kolvkiosken gör nu nummer 10 Melby Ivy. Luckan finns strax för 2 Sion 5 Fatal som nu finns i andra spåret upp jakten på den ledande 7 Lexington Zon. Ut i andra också 4 Mr. Monte Cristo. 7 Lexington Zon leder. Mr. Monte Cristo försöker. 2 Sion 5 Fatal försöker men med 100 meter kvar till mål. Kan vi konstatera att Fredrik Claesson, David Persson, 7 Lexington Zon vinner. Diskvalificerad nummer 8 Nille Sonna.
Då har vi resultatet klart i lopp 3. Här segrar nummer 7, Lexington Zoon, Fredrik Claesson. Två blev nummer 2, Zoo 5 Fatal, Claes Olsson. Och 3 blev nummer 4, Mr. Monte Cristo, Håkan E. Johansson. Grattis! Tack så mycket. Från sidan såg det enkelt ut. Hur var det att köra idag, Fredrik? Det var väldigt enkelt. Vad visste du om hästen? Du jobbar ju nära David. Du skor den väl till och med också? Ja, det stämmer. Jag visste ju bara att han kom med en hejdlös massa galopper och har haft svårt att gå felfritt. Och siktet var väl inställt på det i första hand, men han bet tag själv bakom bilen och jag tänkte det är lätt att sitta i ledningen och kunna bestämma hur jag vill köra själv. Var det nära den här galoppen idag då? Ingen gång. Är det ändå lite otryggt att köra en häst som är van att galoppera, att man inte kan slappna av som man önskar i sulken, eller funkar det på samma sätt? Nej, det är klart att jag kände i sista svängen att jag hade mycket krafter kvar, men samtidigt vet man inte rätt, så näst kommer det någonstans där de kanske börjar på att ha någon akilleshäl, så att det gäller att vara med. Lördag, fint väder, seger, kortärmat, hur mår du? Jag mår jättebra just nu. Grattis! Tack så bra. Fredrik Claesson med Lexington Zoon. To a concert, it's a Daytona Air.